I B-uppgiften så söker jag alltså den exponent som om jag tar eh, E upphöjt till den så ska det bli det här. Alltså det jag gör det är att jag söker E. Jag ska se om jag kan skriva rätt också. E upphöjt till någonting. Det ska bli detsamma som det här talet som jag tar LN på. Det är alltså talet E. Och E det är detsamma som E upphöjt till 1. Så på samma sätt som i avgiften så blir det här resultatet 1. Alltså där ska det stå en etta.